Alltid är det något. Ja, man har ju lite som man är tvungen att trycka i sig på morgonen här. But we must review them. It is my duty. 21 sandwiches like a ref are really from UK. Ja, fint. Härligt. Härlig måndag. Nice. Ja, då måste vi dra och tanka då det första vi gör. Vi får väl hoppas att det är slut på utgifter den här veckan nu. Fast det är ju sällan, men mot Statoil! Ja, och som sagt, börja dagen med utgifter, det är ju jävligt roligt. Ja, då kanske ni undrar vad jag brukar börja med så här på måndag morgon när jag kommer. Förutom att kolla så att inte verkstaden har brunnit ner. Skojar bara. Jag har brandvarnare som är uppkopplade och allt möjligt skit, så lite koll har man ju. Det är bra med Securitas ibland. Nej, men det jag brukar göra är att slå på kompressorn till att börja med. Det är ju bra, så vi får lite luft under dagen här. Och här står pärlan och glänser. Fullt race ready. Jag vet inte fan. Ibland funderar jag faktiskt på att sälja den där jäveln. Jag menar, vad fan ska jag ha den till? Jag har ju den där. Ja, men hur som helst. Slå på kompressor nummer ett. Nummer två. Slå på datorn. Nummer tre. Ja, kaffe. Kaffe. Jaha, och så är så måste jag göra jävla rengörning. Kör. Ja, kaffe får vänta då. Jag får väl göra lite pappersarbete så länge. Det är alltid bra att börja dagen med den när man är hyfsat utvilad och något sån här klar i huvudet i alla fall. Så att ja, det är bara att slå sig ner och sätta igång. Jajamän, de har suttit på kontoret och plockat med lite papper då. Så att nu är det väl dags att gå ner på golvet och göra någonting. Får vi se vad vi ska hitta på för något skoj idag. Ja, oh, nej men om vi säger så här då. Det här var ju den här kundbilen jag var och hämtade. Kunden sa ju till mig att men det är innerskärmen som har släppt. Så att det tar i när jag svänger. Den är nybesiktad och så att de borde ha sett att den satt löst, sa han. Men ja, blaha. I alla fall. Åker dit, han kör på bilen och nu när jag var staden märkte jag direkt att det är ju för fan inte någon innerskärm som sitter löst, utan troligtvis är det en fjäder som är av och hela jävla fjäderbenet. Hör du, jag har en Ford Focus på lyften här. Vad har du för William? Kryss Rickard Kalle. Vad fan var det där för jävla låt? Jag vet inte. Nej, okej. Nej. Jag bara drog till med något. Du drog till med något, va? Ja, men det... Det var inte så jävla dåligt. Nej. Nej. Vänster fram. Jajamän. Ett komplett fjäderben med fjäder i helvete vill jag ha. Ja, vänta.
Så gör man. Det är Ford. Smörja lite på de här grabbarna också. Åh herregud så det ser ut. Skapligt. Jävla rostigt här inne i alla fall. Mycket smörjmedel och solborste. Det löser det mesta. Och gör det inte det så får man väl värma bort skiten. Och funkar inte det, ja då skär man bort det istället. En jävligt viktig sak det är att smörja sina luftverktyg alltså. Jag smörjer nog den här fan säkert 4 gånger om dagen. Då håller ju skiten ett tag. Ja, plan B. Det är bara att gå på och värma på den här jäveln. Så, har värmt och smörjt och värmt och smörjt. Nu jävlar. Som en chef. Jag har haft en liten mejsel kanske. Mejsel, det börjar bli dåligt med mejslar. Jag undrar vart de är. Ja, de ligger typ där och där och där och där och där. Ja, vilken jävla ordning. Så, den är borta. Ja, fan vad mysigt det här såg ut då. Skojsigt! Och den här bilen har alltså gått igenom bilprovningen i fredags. Och idag är det måndag. Ja, ja men fan vad häftigt. Coolt. Ja, nu var det precis en kund här och lämna en bil till. Ja, det är A3 tror jag det var som vi ska ta och köra in. Men jag måste flytta på trucken och lite skit först. Fan vad lyxigt det hade varit om man hade haft en dörr på den där jävla trucken så att den kunde stå ute istället för man behöver köra den fram och tillbaks. Här är den här gamla Audin i alla fall. Vad fan är det här då? Ja, jag som hade hoppats att jag skulle få skruva med hyfsat moderna bilar den här veckan. Nej, jag hade väl fel. Men i alla fall, kunden har problem med bagageluckan, den går inte att öppna. Eller rättare sagt, den lever sitt eget liv. Jag har smörjt upp skiten nu så att nu går det i alla fall att öppna den. Boom! Ja. Men den går liksom inte att öppna på de här jävla knapparna. Så att det vill bara riva ner skiten och kolla vad som är för fel. Men det måste jag göra imorgon. Jag måste fortfarande sitta på kontoret nu ett par timmar till. Så att jag får lite ordning på saker och ting. Det är det där baksidan av att driva företag. Det är jävligt mycket pappersarbete. Så att för att jag ska kunna vara något sån här i fas den här veckan så måste jag göra det. Och jag har lite andra stora saker på gång. Så att jag jobbar på för fullt här nere så gott det går med min dåliga rygg. Men som sagt, jag måste ju även sitta på kontoret. Det är ju en del av företagandet. I de bästa världar så hade jag jättegärna sluppit att göra det. För det tar sjukt mycket tid och energi att hålla på med det där. Men nödvändigt ont som sagt. Så att, jajamän. Måndagen fortsätter. Känns det då? Ja. Vad fin den är. Nej men det här är en riktig peng alltså. Det duger bra åt dvärgen. Ja. Clownbil ja. Om kammaten om inte fin, om är vacker, om inte go i så behöver inga ögon i nacken. Men om de kommer att testa då jag får ner dem på backen. Om jag är som jag, om en glock, baby.
finns inga andra baby, det finns inget stopp. Hon är som Asia som sitter blir en cocktail. Varför är det massa tabletter här? För att du är pensionär. För att jag är pensionär? Ja, för att du är handikappad. Ska jag äta de här tabletterna? Ja. Nej. För att jag ska få nya tabletter. Hoppas jag. Det blir party ikväll då. Party? Vad är det för party? Med riktiga jävla gristabletter är det. Du var ju inte den mest snabbtänkta personen. Nej, jag vet. Det enda man varit var dum i huvudet och seg och sen dålig magen typ. Men smärtan i ryggen, den var ju fan likadan. Så att, så att jag fick prata med en person. Så vi måste ta. Så jag fick umgås med en person som är för det första fett slö att prata med. Mm. Inte riktigt hänger med i samtalet. Jag inte hänger med i samtal. Det var det konstigaste jag hört. Jag tyckte att jag var jätteklar i huvudet. Nej, det tog jättelång tid innan du svarade. Om man ställde dig en fråga så tog det lång betänketid. Okej. Okay. Och sen... Sen vadå? Ja, du somnade mitt i ett avsnitt som jag ville få titta på. Och ja, jag var väl trött kanske? Ja. Ja. Och sen... Men du brukar inte göra det, det är det som är det roliga. Så jag var extra trött nu menar du? Ja, okay. Det var du. Och sen är du handikappad också. Nej, det är ganska dåligt med action just nu faktiskt. Ja. När man har så här ont. Men jag ska i alla fall upp och runka mig idag så att... Ja. Det är ju fint. Ja, jag hoppas att du är trasig. Ja, men tack så mycket. Ja, men jag är trasig så det är redan konstaterat. Mm. Men, det löser vi. Om bara den där benen kan bli lite varm nu. Så vi kan åka. I'm on my way to the hospital. Jajamän. Få aldrig ont i ryggjävlarna, säger jag bara. Fy fan, det är det värsta som finns. Men, nu är det första steget. Och nu jävlar ska det bli bra. På ett eller annat sätt. Blå. Ja, bra, tack. Ja, blå väntar. Vad fan är det som är blå väntrum egentligen? Ja, blå väntrum. Det här är fan det sjukaste jag har varit med om. Hela jävla paketet skulle in i den här. Vilken sjuk jävla värld du lever i. Byxor är bra. Ja, det där var ju sjukt att svart med att stoppa in hela jävla pungen i en skydd liksom. Jävligt lustigt. Men, skit i det här, nu åker vi till verkstaden. Fan vad nice. Har vi fått ett begagnat fjäderben då? Begagnat fjäderben som vi ska montera på den här. Kommer då. Bra. Jajamän, då ska vi åka och kolla på någon jävla grävmaskin som något har gått sönder på. Ska vi se om det är någonting vi kan fixa till, va? Hej. Hur går det då? Ja, tycker jag.
Fan, vilken fin Atlas. Det är exakt det som du körde. Ja, jag ser det. Det är same shit. Same shit, ja. Det här är ingen som har dött i. Nej, det är skönt att ingen som har dött i den här. Nej. Faktiskt. Lite sportig också. Ja, jag spelade ju lite här hos Simon då och grävde lite åt honom i somras, var det va? Ja. Ja. Och, men exakt likadan maskin. Fast det roliga med den var ju att det var en jävel som hade dött i den. Så att det var ingen höjdare. Fast det visste vi ju inte. Då. Ja. Det var inget fel på en så då, men... Som sagt, det var väl inte allt för jävla nice när man fick reda på sen att det faktiskt var en människa som har avlidit in i en grävmaskin. Jag visste inte ens att man fick sälja maskiner då, men ja, så var det i alla fall. Nu ska vi se hur det går på den här tomten om man får ha den här gamla maskinen. Jag tror det var någon som varit lite rädd, ja. Va? Kolla där lite där bra då. Ja, visst. Det är lugnt. Vad duktig det är, Simon! Som en jävla peng. Som en jävla peng, ja. Ja, han är ju lite galen den där. Men, Han får vara galen han vill. Bara han ger mig en massa jobb. Så där då har vi kollat på Simons skrotlåda då. Eller jag menar den jättefina grävmaskin. Det är väl någon jävla plåt som saknas under som vi eventuellt ska tillverka. Vi får se. Så att vi får se. Nu drar vi till verkstaden igen. Nu är vi tillbaka på verkstaden då. Ska jag skruva ihop det sista här från den gamla BMWn. Och sen tar vi nog fan kvällen för idag, det tror jag i alla fall. Så det vill bara sätta igång och skruva ihop det här skiten helt enkelt. Så brukar du filma och tankar? Du, det här är det intressantaste på hela fucking YouTube, jag lovar det. Det gör av med pengar, ja. Ja. Nej, du är ju kung på tankas. Jag har ju tränat i ett par år. Det är ju ett par gånger i månaden som man brukar säga. Ja, men så är det. Ja, så där. Jag öppnade locket. Får vi se om jag träffar dem. Ja, men prova då. Får vi se. Oh, jävlar. Till och med skvättet när det brukar simma. Det är dyra loppar. Det är precis som när man hoppas spilla sprit. Mm. Spilla sprit är ju ingenting man vill göra, eller? Nej. Ja, det är ju som man brukar säga, va? Det är ju dyra droppar, va? Va fan! Tjena din gamla hästkuk! Tjena på er, din gamla hund. Vad gör du? Jag är på väg hem från jobbet. Ja, när ska du hämta BMWn, då? Ja, när du ringer och säger att han är klar. Ja, det gjorde du precis, då. När då? Ja, nu. Ja, okej. Okay. Jag upp det där. Ja. Det var jag som ringde, men skitsamma. Nej, det var jag som ringde upp dig nu, vet du. Det hörde du väl? Ja, visst. Vet du? Ja, den på tyst. Jag fattar inte riktigt. Nej, men det är ju sådär. När man blir gammal och gaggig, vet du. Då har man inte så mycket koll på det, vet du. Nej, jag vet inte vad som händer riktigt. Nej, så är det. Ja, så är det alltså. Jajamän, den är klar. Så det är bara att komma och hämta. Morgon, eller vad man ska säga. God förmiddag. Nu har jag varit och hämtat ett paket och det är från Telia, va? En ny mobiltelefon. Den gamla iPhonen börjar bli lite sleten, va? Så att det var dags att uppgradera sig till någon jävla X-modell av något slag. Jag har ingen aning, men vi åker ut till jobbet och plockar upp det där skiten och ser vad det är för något. Gör en liten sån här unboxing, vet du, som alla gör. Eller? Ja, vi åker och kikar på vad vi ser. Ja, nu ska vi se vad vi har i det här rackarns paketet då. Fan, så spännande.
Det är för jävla skit det här. Måste det vara inbrottssäkert eller? Och så är det som någon jävla låda här. Ja, men vi tar en sax här då. Och sen sprättar vi här lite. Ja, titt på fan! Vad är det här då? Papper. Ja, en mobiltelefon. Det är helt sjukt alltså. Helt sjukt, det hade jag ingen aning om. Eller jo, det hade jag i och för sig. För det är jag som har beställt den. Ja. Vad var det för något då? iPhone. Ja. Fan vad skit det här är. Här är han. Check. Kanoners. Ska vi se, jämföra med min gamla här. Ja, nu är det ju lite fusk då för att jag har ju stort jävla megaskal på min. Den är betydligt större i alla fall. Jaha. Hur fan startar man den där skiten då? Den finns någon jävla bruksanläggning då. Vad är det här? Hej, står det här. Tja. Välkommen till din iPhone. Face ID. Vad är det för jävla skit? Kontrollcenter. Ja, men det är bra grej. Ja, lägg av. Går du att ringa från den också? Alltså, seriöst. Det finns ju ingen knapp på den. Vad är det för skal? Ja, där kan vi sitta på. Jaha. Är det på sidan? Ah, på sidan. Eller? Här kanske. Här är den knapp. Nej. Så vad fan är det här? Prova den här knappen. Nej, prova den där knappen. Hallå? Oh, jävla! Den hoppar igång. Så jävla king. Oh yeah. Oh yeah. Damn it, säger jag bara. Ja, hur länge ska det jävla äpplet vara där då? Alltså sjukt jobbigt alltså. Fan, vilken tid det ska ta. Hello! Fan, vad fint. Hello! Mm. Oh, ja, men jag har väl lite att pyssla med det här då. Ja, nu har vi inte tid med det här mer. Nu måste vi jobba lite. Här har vi jävligt schysst strömlinjeformad sak här bak. Det här är ju eftermonterat. Luften kommer ju härifrån och smiter om så att säga här. Så här va. Och det gör att den får en jävla fart. Det släpper ju här fort som fan. Det blir ju fart i maskineriet alltså. De går ju fort de här jävla A3-erna bara man gör den här modden. Så att det är ett hett tips till er där ute. Modda till ett så här. Sen jävla går undan på E4-an. Det kan jag garantera. Här har vi de här fina gasdämparna då. Och då kanske ni undrar, vad är det för jävla gasdämpare? Och vad ska vi montera dem på? Gasdämparna är ju till det här släpet då. Så att det står väl på schemat kanske imorgon eller i övermorgon tror jag. Vi får la se. Tja. Ja. Vad gör du? Jag kör på tåget. Jag känner alltså stå böjd över det där jävla motorutrymmet. Jag klarar inte av det. Nej, jag stod idag fan i Jannes jävla när jag höll på att fixa det sista med fläktarna. Så jag tror jag skulle dö alltså. Jag har sett lite euro också. Ja, för fan. Det är ju världens peng ju. Men den funkar och så, eller? Det funkar. Ja. Fast dock ska lyfta ur motorn. Nej. Sluta skruva isär alla bilar, butter. Du ska väl för fan köra med bilarna någon gång? Ja, men det är så här. Hallå? Hej. Vad gör du? Jag ser vad du är. Går det bra? Ja, det gör så. Så vilket jävla spjut det här är alltså. Säffle liksom. Ja. 66. DL. Men är du inte lycklig då att du har köpt en bil? En bil? Jo, men det är väl roligt med en bil att du äntligen har en bil liksom. Som går. Ja just det, du ska skriva motorn så den kommer ändå inte gå med. Det blir lite som de andra projekterna. Nej, det tror du inte? Är du helt säker? Ja. Okej. Okay. Det här är dåligt. Här. Mm, det är viktigt. Det är viktiga saker. Ja, det är viktigt. Härligt är det också. Ja. Mm.
Här är virvelsventilation, här är ett filter. Fan, det är skapligt hel och fräsch. Alltså instrumentpanelen har inte ens spruckit. Det kanske inte jag på mig. Jaha, mina vänner. Mer än så blir det inte den här veckan. Som ni vet så har jag ju pajat ryggen lite då. Så att jag har ju såna sjuka smärtor. Så att det har varit jävligt svårt för mig att kunna jobba den här veckan. Men det är ju så livet är ibland. Ibland är det upp och ibland är det ner. Men nu är det jävligt mycket ner kan jag säga. Så att jag hoppas att det blir lite upp snart också. Ett annat projekt vi håller på med också i alla fall. Ska lyfta bort toppen på den här gamla Audin och kika lite. Hur mycket det är som är trasigt när kamkedjan har gått av. Den i bakkant. Frågan är om vi kan rädda något i toppen. Vi får la se. Ja, jag tror vi säger så. Och så tar vi lite helg efter det här. Så hörs vi när vi ses och syns när vi hörs. Ha det bäst. Hej!